Nu idag är jag Filip Ståd, Bergskolan. Jag var med och byggde en villa i Skåre. Då hittade jag en smal åder med sån här malm. Jag är ganska säker på att det här som ni ser här är guld. Och ska jag få reda på om det är guld, då måste man till Bergskolan. Varför går du på Bergskolan? Därför jag tyckte Bergskolan hade den utbildning som passade mig bäst. Jag är intresserad av berg och mineral och gruvbrytning. Så den kändes rätt för mig. Hur kommer du sig? Vart kommer du ifrån? Jag kommer från Malmberget. Ja, då förstår jag lite bättre. Ja, det måste vara värmlänningar, va? Jag hade lite svårt i början att fatta vad ni sa, men jag har lärt mig nu. Varför går du på Bergskolan? Jag erbjuder en bred utbildning, både väg och anläggning och gruvindustrin. Alltså. Man har lite valmöjligheter när man kommer ut därifrån. Hur trivs du då? På skolan trivs jag bra. Bra med kompisar. Alltså. Var kommer du ifrån då? Jag kommer från Kil. Kil? Jag förklarar allt. Tyckte du såg trevlig ut. Varför går du här? Jag tror det är för den korta utbildningen så får man väldigt mycket för pengarna. Det är en god investering. Jag försöker att lära mig lite annat än det som jag kan sedan tidigare. Det här är ju egentligen en liten utveckling på mina 20 år i anläggningsbranschen. Så att jag försöker att bygga vidare på det med detta. Och det, jag tycker det känns bra. Det har varit 3 givande år. Har egentligen utvecklats mycket som människa också med den här tiden som har varit här. Och det kommer att syns i lönekuvertet? Absolut. Kommer att göra det och det finns redan mycket förslag och det känns som att ja, det har genererat mycket bra nya vägar. Och jobb är inget problem? Nej, det finns förslag redan idag. Vad betyder Bergskolan för Filipstad? Den betyder väldigt mycket framförallt för företagarna här i stan. Närheten är ju oerhört viktig för de som jobbar inom den här industrin. Sen så är Bergskolan väldigt generös, uppfattar jag det som. Man bjuder till exempel på lokaler och maskiner när man för något år sedan höll utbildningar här i stan för småföretagare inom, så att man kunde bli lite bättre på IT-sidan. Det är ett exempel på vad de betyder. Och jag tror att alla som bor här och verkar här är stolta över Bergskolan därför att man vet att det är kvalitet det som levereras. Du är... Din pappa, var han begåvad eller? I år är det 70 år sedan han gick ut som ingenjör här. Så att för mig är ju Bergskolan Filipstad väldigt starkt varumärke. Vad betyder Bergskolan i Filipstad för Finmek? Ja, för Finmek betyder det att vi har hjälp av Bergskolan när det gäller test av stål, värmebehandling. Vi använder dem som en tredjeparts certifierare kan man väl säga ibland när vi gör vissa prover mot nya kunder och så vidare. Vad har du själv för utbildning? Jag har gått på Bergskolan själv en gång i tiden. Gick ut 1980. Och har väl sedan dess använt den utbildningen i alla jobb jag haft därefter. Har du varit arbetslös mycket? Inte en dag. Du, vad är din uppgift på Bergskolan? Ja, jag ska hjälpa studenterna med att se så att jag klarar alla tentor, registrera sig på kurser som en studievägledare om man säger då. Hjälper dem med CSN och sådär. Är det bra elever? Absolut, det bästa är det. Varför går du på Bergskolan? Jag tyckte det var väldigt intressant när jag kom hit och på studiebesök. Det var ju så att det är en lärare här på skolan som heter Rob. Och han höll på att visa massa stenar och berätta... Om man kombinerar olika stenar så får man andra stenar och det var jätteintressant tyckte jag. Nu när du har gått ett tag på skolan, tycker du att det är lika spännande och intressant? Ja, det tycker jag. Och det kommer bli roligare tror jag också framöver när vi får läsa mer om geologi och sånt. Rob, du använder såna här hammare du, va, när du ska arbeta? Ja, vi använder såna här turisthammare men annars... Är det här min hammare? Det här knackar man loss riktiga stöd för mig.
Jag lär ut geologi och malmgeologi och ekonomisk geologi och geologiska relaterade ämnen här på Bergsskolan. Och tydligen med sån emfas så att, att folk söker sig hit för att få vara med om dina föreläsningar. Ja, vi har ständigt ökande studentantal. Och anledningen är kanske att jag tar med mig mina utländska erfarenheter i mina undervisningsstrapatser. Så det är alltid uppdaterat. Och sen så tydligen, om jag förstått eleverna rätt här, så är lärarna det är tillgängliga i princip hela tiden. Ja, det är jag här. Och det är kanske inte alltid, men då står dörren öppen. Vi har en väldigt horisontal struktur här på Bergsskolan. Så jag får mina saker gjort efter klockan 5, efter att studenterna har gått hem. Då kan jag sitta och läsa, och plugga och skriva och jobba. Men du, det är inte riktigt sant det här, för jag har hört att du håller i rockorkestern också. Jo, vi har en informell BBB, en Bergsskolans bluesband. Och vi försöker jamma ihop några blues- och rocklåtar. Vad spelar du på Stenhammar eller vad spelar du? Jag spelar elgitarr och helst så högt som möjligt. Det behöver inte vara fint, vara högt. Du, nu är det så att den 6 april, då kommer kungen hit. Det är 400-årsjubileet och ska kungen hit och hertigen av Värmland också. Då får du berätta för honom om alla ädelstenar som finns. Han kanske blir intresserad. Ja, jag hade tänkt att dra en parallell mellan Bergsskolans utveckling sedan 1830 och Bernadottes utveckling bredvid parallellt. Får se hur roligt det blir. Vad är det som pågår just nu, Nils? Ja, det är ju en dragpros vi ska göra nu på ett material då för att få fram draghållfastheten och sprödheten på materialet. Och det här är ju en nyinköpt material. Jag köpte med EU-medel då och det installerades förra året. Och det är faktiskt Sveriges, Sveriges kraftigaste dragprovanläggning. Så vi kan dra upp till 600 kilonewton eller 60 tons dragkraft med det här. Va? Så det är kraftiga grejer. Och ni ser att det är en vinkel mot dragprovsriktningen som den här går av. Och det här är som det ska göra när det är ett riktigt material. Så den här såg bra ut, den såg normal ut så att säga. Va? Och Micke har ju då på datorn, då kan man se då draghållfastheten. Man kan se sprödheten, man kan se förlängningen då på materialet. Här är han ju elastisk till att börja med. Och sen när han svänger av så blir det plastiskt. Och så när det är som mest sprött så går han ju... Det är brott här då och så smäller det. Det är brottet? Ja, själva brottet blir, uppstår ju där då. Så. Pang så där, det ja, smäller men, hårdare än... Det smäller vid 28 ton drygt ungefär så. Ja. Nils, du kommer ifrån industrin. Ja, precis. Så jag har jobbat i Sandvik-koncernen på lite olika jobb i hela mitt liv då. Både i Sverige och utanför Sverige. Och jag har jobbat här på Bergsskolan i 2 år. Och jag jobbar i industrin, jag har faktiskt anställt bergsskoleingenjörer som har visat sig vara en väldigt bra investering. Så jag har redan innan jag började här har jag ett gott anseende för bergsskolan. Det här att du har, kommer direkt ifrån industrin, har det någon nytta med sen när du undervisar? Ja, verkligen. Jag kan ju för eleverna berätta om praktiska konsekvenser och vad som behövs och hur de ska kunna få jobb. Och vad de kan förvänta sig praktiskt sett ute i industrin. Och du kan förmedla kontakter också kanske? Ja, precis. Både i form av examensarbeten och form av provningar och så vidare. Men framförallt så kan jag ju också berätta liksom hur det är ute i industrin. Så det är ju värdefullt. Ska jag berätta om vad man lär sig på din linje? Ja, det är ju framförallt kring metaller. Man lär sig allt ifrån hur man framställer stål, man provar stål. Och vi har också en hel del med egenskaper och metallografi, mikroskopi och så vidare. Men också då som en bra grund för om man nu vill jobba både inom produktionen, inom försäljning, inom marknadsföring men också inom utveckling. Så det är en bred, det ger en bra, robust grund då för att börja i den här industrin. Varför gick du på Bergsskolan? Det var för att vi jobbar mycket med värmebehandling på Fimek och jag blev nyfiken på hur det, mekanismerna är egentligen under värmebehandling i material och så. Så därför så gick jag och sökte till Bergsskolan och kom in då. Har du nytta av det nu då? Nu har jag nytta av det och det är många gånger som jag har haft nytta av mina kunskaper här. Syns det eller underkuverat att du har gått på Bergsskolan? Jag jobbade ju på Fimek innan jag började studera och fick en ändrad befattning när jag kom till Fimek efter avslutad utbildning.
Jag förstår om han hjälpte dig i lönekuvertet. Det hjälpte lite i lönekuvertet, det gjorde det. Sitter du i biblioteket, vad håller du på med? Jag ska försöka skriva om Grängesberg med malmtillgångarna. Malmreserverna, de la ju ner Grängesberg för ganska länge sedan. Gruvdriften där. Efter att den hade varit igång eller i drift ett bra tag. Så jag ska försöka hitta lite relevant fakta om det här. Sitta och läsa lite gamla böcker här. Det är spännande. Det är väl rätt spännande. Det är väl det lilla man jag har fått fram i alla fall, så försöker jag ta det till mig. Var kommer du ifrån? Jag kommer från ursprungligen från Lycksele. Så det är uppe i Lappland det. Men jag har flyttat runt lite i Sverige och provat på lite olika städer. Hur är sammanhållningen med er elever, Malan? Ja, sammanhållningen är ju fin faktiskt, måste jag väl säga. Vi har gått tillsammans nu i 3 år och kämpat tillsammans. Och en och annat har vi väl hunnit med. Sveriges framtid är beroende på att vi har duktigt folk. Hur ser du på det när du är på världsskolan? Ja, det är ju en kontinuerlig, ständig förbättring. Lite den japanska modellen då, att man måste hela tiden utveckla sig och utbilda sig för att hänga med. Och det är ju en mördande konkurrens där ute. Det är inte bara pris, utan det är ju framförallt på kunskapssidan, alltså kompetenssidan. Så vi ser väl att vi bidrar då till svensk stålindustris kompetensförsörjning och kompetensutveckling då genom de här kurserna vi har ute. Och det påstås att den här skolan, när man går som elev här, så är det svårt att få ta examen, för näringslivet trycker in redan under utbildningstiden. Ja, det är faktiskt ganska sant, va? För ofta våra elever, de hinner inte göra examensarbetet, så har de jobb. Va? Så vi får pusha på dem och så vi verkligen får ut våra examensarbeten. Va? Ja, nu kommer den spännande upplösningen. Det mest spännande för mig med det här besöket, och det är, nu sitter du Rob där och kollar på min sten, och nu ska jag få ett svar. Är det guld eller? Ja, om du menar det här stöffen, om den innehåller guld, då gör den säkert lite grann. Men det här gula som glittrar är ju kopparkis. Och kopparkis brukar innehålla lite guld. Men det är nog inte så att vi betraktar det här som guldman. Det gör vi inte. Men snygg stöff. Men är det brytvärt? Ska jag riva sonens hus och börja... Nej, låt huset stå där den står och bygg ut istället. Bry dig inte om det här fina stöffen. Det finns mer av det här materialet på andra ställen. Där vi pratar om 10 miljoner ton, då kan vi bryta. Men en åder får gärna ligga kvar där den ligger.